Norrköpings adventskalender. Idag är det lucka 16. Jag heter Liselott Skoglund och jobbar som annonschef på tidningen Dagen. Jag jobbar då med kostnader och intäkter som har med vår annonsering att göra. Det är både företag, organisationer, församlingar. Och det är en väldigt viktig inkomstkälla för tidningen, våra annonser, som säkerställer tidningens fortsatta utgivning. Och till min hjälp har jag då 4 stycken annonssäljare. Jag har 2 annonsproducenter och en annonstraffic som tar hand om produktionen av annonser. Jag har också kundcenter som tar hand om alla privatannonser som hör av sig in till tidningen och kanske vill ha in en född annons eller en vigsel eller liknande. Och det är ett väldigt roligt och utmanande arbete som jag trivs väldigt bra med. Budgeterar, analyserar och tittar på resultat och så vidare. Bästa julminne var uppdraget att berätta om, och jag måste säga att när jag tänkte tillbaka så hade jag inget riktigt sådär som stack ut sådär väldigt, utan det var snarare en symfoni av minnen som jag fick fram. Minnen av dofter, ljud, det var prasslande julpapper och rimstuga dagen innan, doften av granen när man skulle klä den, och den pyntades full med glitter och kulor så att den stod där och glittrade i ett hörn. Julaftons morgon när man vaknade och glädjen man kände när man visste att man skulle få spendera dagen med personer man älskade. Samtalen, skratten, dofterna av pepparkaka och glögg och apelsiner, kryddnejlika, skinka och köttbullar. De levande ljusen, julmusiken i bakgrunden. Men jag tror framför allt för mig så är julafton en av de viktigaste sakerna än idag. Det är att få gå på julbönen på kvällen. Att få den stunden av stillhet och reflektion känns för mig jätteviktigt. Att få bli påmind om varför vi faktiskt firar jul. Då har vi kommit till dagens fråga. Och den är: en ängel berättade för några herdar om Jesu födelse. Vilket svenskt fotbollslag kallas för Änglarna?